Bra uppvärmning. Uppvärmning? Du, det här kommer vara fysiskt jobbigt, men framförallt så kommer det ta väldigt mycket på psyket. Du måste bli beredd på att bli psykiskt misshandlad. Och du kanske kommer att behöva ta till dig drastiska åtgärder för att lyckas med det du vill. Det kommer vara blod, svett och tårar. Du kommer kanske inte kunna få mat. Du kommer vara uppe sena nätter. Du kommer slita. Det är inte militären. Alltså det är ju Let's Dance. Det är inte på liv och död. Hampus, Let's Dance är på liv och död. Jag ska vara med i Let's Dance. Och just nu så är det här superhemligt. Alltså jag har inte fått berätta för någon att jag ska vara med. Det ska vara hemligt. Och jag har verkligen tagit det här på största allvar. Jag vill inte vara den som liksom gör fel och förstör någonting. Så jag har varit jag har varit supernoga ändå. Nej, men jag har varit duktig. Jag har verkligen hållit mig. Men det finns en person som jag faktiskt har berättat för. Och den personen bara råkar ha varit med i Let's Dance tidigare. Och den personen kanske kan hjälpa mig lite, tänkte jag. Allt du behöver för att bli en bra dansare. Klackskor. Ja. Cha-cha, samba, salsa och vals. Men jag kan inte ha klackskor. Det är inte mitt problem. Vad är det här för grej? Din hållning suger. Du måste skaffa bra hållning. Vad är det för fel på min hållning? Du ska tänka på hållning. Det där var Tony Irving. Det var en dålig imitation. Du ska tänka. Han är finsk nu. Du ska tänka på hållning. Marco Irma. Vacchio. Vacchio. Marcolius mamma i jury. Men hur låter han då? Du måste tänka på hållningen. Du måste tänka på hållningen. Du måste tänka på fotarbete och hållning. Så, tänk nu du med 50 Shades of Grey. Ja, nej. Fast, jo då. Det här, så, nej men sluta så här ska du... Du är jättefin. Fram med bröstet. Ja, det kommer inte mer bröst här. Alltså det är liksom... Runt. Mm. Men så. Håll med. Du får faktiskt hålla. Ska jag hålla där? Ja. Ja. Det här med kroppskontakt. Varför kollar du som att jag luktar äckligt? Nej, för det är ju så. Tänk att jag luktar sprit. Jo. Så. Och sen så... Och så gör vi nu. Vilket håll? Andra hållet, andra hållet. Jättebra. Jättefint. Bra. Kommer det här gå, tror du? Nej, jag vet inte. Jag vet inte hur mycket hjälp egentligen det här är. Jag har ju liksom bara... Alltså hon gillar nog mest att slita ut mig, tror jag. Och liksom plåga mig. Ja! Kasta dem! Ner marken! Och mosa dem! Nej, hon ser! Så... Men sluta! Varför låter det så där? Hur då? Aj! Men gud, du ska ju dansa, förlåt. Aj. Du kan inte göra det illa, Hampus. Kom igen då! Kom igen då! Jag ser stjärnor. Du ska bli en stjärna. Vad har jag gett mig? Alltså det här är en superrolig grej. Alltså en jättemöjlighet. Och så har jag ju fått mina såna här... Ja, men jag har ju varit i träningslokalen och fått mina nya skor. Jättetrånga skor. Har jag redan tappat bort den? Kommer någon kunna ta mig seriöst? Alltså är det ens möjligt? Bara att gå i de här skorna är liksom en utmaning. Alltså det är så många duktiga med. Och allting jag gör nu, det är verkligen bara så här: träna, sova, träna, sova. Det är hela min dag. Okej, okay, hur gick det på dansen igår? Det är så sjukt svårt. Vi ska in för vinst. Vi ska in för vinst i det här. Ni vet när man pratar om det här med att vad heter det? Manifesta. Ja. Du vet, man vinner ju en glassko. Mm. Ska vi manifesta? Hur då? Vi behöver lite musik. Vinnervals. Tada! Va? Manifesta. Så nu har jag ett tydligt mål att vakna upp här och tänker här ska glasskon stå. Ja, ja, absolut. Det är så det funkar. Nej! Och det jobbigaste med det här har varit att hålla det hemligt. Alltså för alla, för familj, vänner, nära, kära. Och idag är egentligen dagen, som ni kanske fattar, att jag får prata om det. Det är för tidigt det här. Klockan är 11, men nu är det dags. Nu ska jag äntligen få vara med i Nymo och berätta att jag ska dansa. Hur kommer det här gå? Jag vet inte. Jag vet bara att det här kommer bli superroligt. Jag är jättetaggad. Jättenervös, men jättetaggad. Och jag ska lära mig dansa. Vad tycker du om min hållning förresten? Jag har övat på den. Superbra. Det är en bra hållning. Ja, nu är det dags. Då sticker jag ut. Det är premiär den 18 mars. Så önska mig lycka till.